nefferyalıkça ne olur eğer yaptılan sevabı. Very firmly in the winds, cold and drunken. Oh, pressing on the Atlantic, clapped by the ring of glavo. Man of luck, the net to rap to root, so in a quid to home. So is a knack toys from Sucha. Resten och av Atlantis henne vilja till dövens blav och drejma hattlar hajn. Och hon bråsar tajr och blond och tar kransar vid erandis. Med anna straffölk och frandor gråta och syrja i detalj.